I en värld präglad av rasism kanske du också känner att det kan vara svårt att andas. Oftast vill man slå tillbaka och kämpa emot, men ibland vill man bara vara i ett tryggt space där man kan slappna av. Går det att finna gemenskap i smärtan? Och hur kan man engagera sig för att stå emot orättvisor? Ja, men det finns definitivt väldigt mycket rasism i hbtq-världen. Speciellt liksom just queer, det begreppet. Det är någonting som det associeras väldigt mycket med just så här vithet, liksom, typ så här vita medelklasspersoner. Och det är de människorna liksom, i hbtq-community som i princip har alla sina rättigheter, som har mest makt. Även om de ser en som hbtq-person så blir det liksom bara, okej, men man är ändå bara någonting spännande och typ att testa på liksom. Exotifieringen är väldigt stor. Alltså det är mest kommentarer som man får. Liksom sådana här saker som ska vara komplimanger, liksom så här positiv rasism liksom, men det är ändå fortfarande rasism. Sen Black och hbtq så har jag inte vistat i sådana rum så mycket. Och jag har gjort det så har jag inte varit själv. Jag minns det kom så här perfekt tid i mitt liv där jag orkar inte liksom. Det var så här bara, jag måste vara runt människor som förstår liksom. Ja, nothing was the same. Eller allting så här förändrades då. Men ja, så det är via Black Coffee som Black Coffee hbtq har startats liksom. Och det startades efter vår medverkan i Stockholm Pride förra året. Så det var skönt att träffa liksom andra hbtq-personer i ett bättre sammanhang liksom, och att se att vi var flera. Vi alla liksom kände detsamma, liksom, att vi har känt oss ensamma, vi har känt oss exkluderade, liksom, även i det svarta communityt såväl som i hbtq-communityt. Liksom. Och det gör ju någonting med en psykiskt liksom, och emotionellt när man konstant, det man känner liksom, aldrig får vara centralt, utan det är liksom den som utsätter en för rasism eller vad som helst. Det är deras känslor man ska tänka på. Liksom. Men det vet ju inte jag är rasist. Man bara okej, jag vet. Liksom, det är okej. Liksom. Och sen man bara, men jag då, mina känslor då, liksom, det gör fortfarande ont. Det betyder familj, liksom. Det betyder gemenskap. Det betyder kärlek, förståelse. Nej, men att vara med och liksom skapat ett rum som så många människor känner sig trygga i. Så, ja, men det är gemenskap liksom. Det är det. Och bli förstådd och kunna vara sig själv utan att ifrågasättas. Så när andra människor säger det, liksom den här veckan så har det kommit upp ganska mycket eftersom det är Pride och vi har haft olika tillställningar och så då har det kommit upp liksom hur mycket det betyder för andra människor. Det är så här, det är starkt. Och det betyder exakt samma sak för mig. Liksom. Ja. Så ja, det är en familj för mig. Och en räddning, herregud. Ja, number one. Det är en trolig räddning. Liksom. Och andrum. Att vara själv om någonting kan vara extremt jobbigt. När man är en enda svarta i ett sammanhang och får höra något rasistiskt, då kan det lätt kännas som att man måste ursäkta sig själv eller förklara varför man blir upprörd. Många menar att separatism är en bra lösning på sådana situationer. Men vad är separatism egentligen? Ingen aning. Vet du vad separatism är? Nej. Jag har ingen aning. Separatism? Jag vet faktiskt inte. Vad betyder separatism? Separatism betyder när man inkluderar endast svarta och exkluderar andra ur diskussionen. Det låter bra faktiskt. Så man kan typ snacka ihop sig och sen alla kan dela med sig av vad man har för historier, vad man tycker och så vidare.
Det är också dåligt, för vita borde också få vara med också, för att de måste också få veta vad svarta får vara med om. Det hade varit en läxa för dem att höra vad vi har gått igenom. Kanske inte just ska komma med deras egna åsikter eller prata för oss, men om de hade varit där kanske de hade förstått vad vi menar när vi berättar våra historier. Ja, jag har sett så här separatistiska föreningar för att upplyfta typ svarta människor om man vill prata med sina problem utan någon vit person som inte förstår och alltså säger massa saker. Det kan bli tjafs för att många vita människor säger men ni kan inte skylla på alla vita människor angående att det är så. Det finns typ de här på typ Instagram där det finns rasifierade människor som sitter och berättar om deras upplevelse och liksom har människor som backar upp en och känner precis som dem. Då svarta, de kan berätta lite mer vad de har varit med om till andra svarta, och så kan man typ diskutera saker. Vita människor kanske inte fattar riktigt vad de vill prata om liksom. Idag så sker mycket debatten om oss, för oss, men aldrig liksom med oss. Så jag tror vi måste inkludera oss själva och prata med varandra om sådana här frågor. Separatism låter rätt skönt tycker jag. Alltså, tänk att vara i ett rum fyllt av svarta precis som jag och kunna prata om rasism och andra saker utan att behöva förklara. Jag undrar varför så många blir upprörda av det. Alltså hur många vita hade egentligen velat dyka upp på ett möte om sådana här frågor och bara lyssna egentligen? Separatism är ju rätt kontroversiellt. Men vad används separatism för förutom att typ ses och känna gemenskap? I Sverige idag handlar separatism mest om att skapa separata rum där bara vissa människor bjuds in. Det kan handla om kön, sexualitet eller etnisk bakgrund. En del separatistiska rörelser vill skapa en trygg plats där man kan prata ostört. Andra har som mål att förändra något i samhället. Det finns separatistiska forum för till exempel afrosvenskar, tjejer, transpersoner och män. En aktivist vill förändra samhället. Aktivister agerar oftast utanför politiken och metoderna kan vara fredliga och lugna, men också olagliga. Här är exempel på aktivister som lyckats förbättra svarta personers liv runt om i världen. Nelson Mandela från Sydafrika som kämpade för att apartheid skulle avskaffas. Rosa Parks från USA som vägrade flytta på sig för en vit på bussen. Black Lives Matter, de som organiserar sig mot det dödliga polisvåldet gentemot svarta i USA. Vill du förändra samhället finns det såklart flera sätt. Du kan till exempel gå med i ett politiskt parti eller en förening. Att starta en blogg och påverka via sociala medier, konst eller musik är andra vägar att gå. Det finns sätt för alla att kämpa mot rasism och orättvisor. Hitta vad som passar dig bäst och kom ihåg, tillsammans är vi starka. Privilegier. Yes. Någonting ingen av oss har. Nej. Eller har jag fel? Har du privilegier? Du är just nästa av oss. Är det så det funkar? Alltså vithetsprivilegiet är ju att du såhär, det är standard. Jag behöver inte tänka på det. Jag gör det bara. Förstår du? Jag går bara, om jag vill gå till den här klubben, jag går bara dit. Förstår du? Ja. Och sen problemet kanske var, okej, det är kanske fullt, jag kanske måste skriva upp, du vet. Men ändå så här, jag går bara dit och testar min lycka i dörren liksom. Men till skillnad när vi var yngre, det var ju verkligen så här, om vi var 3 somalier, 4 habers, 2 irakier, 1 marockan. Man la de vitaste längst fram eller man delade upp på dem. Okej, en vit måste vara med 2 svarta. För det var så det fungerade. För om vi kommer 5, till och med vakten var så här, skojar ni eller? Det kan inte komma 5 svarta. Det går inte. Man tänkte det var accepterat. För jag var så han är rätt. Det går inte. Det kan inte vara 5 svarta. Kom igen. Vilka tror vi att vi är? Det går inte, förstår du? Om det fanns en klubb som man visste att man inte skulle bli insläppt på, då gick man inte dit, eller hur? Det är helt onödigt. Tycker ni att det finns till exempel på jobbmarknaden? Finns det sådana jobb man inte ens behöver söka sig till? Gemensamma nämnaren är det här att du måste tänka innan. Och det kan vara samma med jobb. Jag kan ta vilket jobb som helst.
Vi säger så här, vi utgår ifrån att vi är en vit man. Det är väl den enklaste att vara i samhället, här i alla fall, eller hur? Då tänker du bara så här, det är ingen grej liksom innan jag ska söka ett jobb ifall jag har den utbildningen som krävs, förstår du? Men som svart kanske måste tänka till ibland och så här, twitcha till lite, bara göra en liten så här, vet, tänka om och förbereda lite innan du söker. Det blir liksom du måste tänka strategiskt. Försöka hitta en öppning. Exakt. Det finns ju kanske rasism, men det finns ju ingen riktig rasism i Sverige. Vi har kommit längre än så. Min kompis är svart. Jag kan inte vara rasist. What? Vad har du i väskan? Är det en bomb? Du dejtar inte svenska killar, så det betyder att du är rasist. Beyoncé hade ju bara svarta dansare, inte en enda vit. Det är rasistiskt. Vadå? Jag kan liksom inte se färg. Det där var inte rasism. Det där var ju bara okunskap. Jag menar, hon menar ju faktiskt väl. Han är inte alls rasist. Han vill bara ha din uppmärksamhet. Men oj vad aggressiv det är. Men vi vet ju hur svart det är. Hej, jag heter Abiel Abidaz. Jag gör musik, rappare. Och till mitt 15-åriga jag hade jag sagt det här. Abiel, sluta stressa. Njut mer av stunden. Ha en större plan och våga mer. Lyssna mer på dig själv. Ta hand om din religion. Och du vet redan mycket. Men det finns en större tyngd i det du redan vet. Lita på det.